Hej älskling. Hej. Nu ska Shingela på ett mission. Mm-hmm. Vi måste ta reda på, varför heter det egentligen så här? Alla ni läsare. Där är någons tomt, så vi får ju egentligen inte upp här. Kolla oss där. Sådana här hus, också kallade lusthus. Varför kallas det så? Någon som vet? Vad är det som är så jävla lustigt med dem? Hej! Hej! Älskling, varför heter det lusthus? Att det är lustigt att vara i huset. Det är lustigt att vara i huset. Kanske. Ja.